Många i Sverige lider av sömnproblem, och forskning visar att just sömnbrist kan orsaka depression. Men en ny studie vid Köpenhamns universitet visar att den som är deprimerad kan bli betydligt bättre genom att istället hålla sig vaken om nätterna. Genom att sömndeprivera folk, alltså hålla dem uppe på natten än att. Sen får de sova lite mer nästa natt och sen en natt till. Så har de faktiskt lyckats åstadkomma att 60 drygt blir nästan helt återställda och att det här håller i sig under ett antal månader. I studien har 30 personer som varit deprimerade i mer än två år deltagit. De fick vara vakna tre nätter per vecka under ett halvår och resultatet visar alltså att majoriteten mådde bättre efter försöket. Enligt Torbjörn Åkestedt så ökar halterna av serotonin i hjärnan när man är vaken och rör på sig. Något som kan vara en av orsakerna till att depressionen dämpades. Och han ser hoppfullt på de nya resultaten i studien. Ja, det är väldigt trevligt eftersom det öppnar eh, nya metoder att hjälpa människor som är deprimerade. Och dessutom är det billigt. Så att, eh, Det har ju stor potential om man genomför det här systematiskt och lyckas få en enkel tillämpningsvariant. av det. Men Torbjörn Åkerstedt menar att det behövs fler studier innan man själv kan prova det. här hemma. Man vet inte ännu om det här fungerar på alla. Kanske finns någon undergrupp som blir sämre det. är möjligt. Så att Man ska vara lite försiktig med det. I alla fall. Så det är bra om man har någon medicinsk kontakt om man försöker spå det här själv.